Ja, flickorna. Nu ska vi ut och gå. Vi ska gå långt. Vi ska gå runt envisslå. Här finns många fina envisslå. Och på måndag, vad gör man då? Tvätta, ja, tryck. Vi tvättar på måndag. Och förr i världen vi tvättar på måndag. Hur lägger man tvätt? Man slappar ibland. Och sen har man fått knoka på sina vägar. Så går vi runt i ett ledens gång. To nie ma problemu.
kommer att funka att ni kan ställa 3 och 3 eller 4. Det är inte så goda, men lite armkrok nu igen. För det kan vara 3 små gubbor. Det är 3 små gubbor som skulle gå på marknaden. Och vi går åt det där hållet. Ja, vi kan tänka om nu. Ja, har 3 små gubbor på marknaden nu i Åland. Yeah.
som håller kring ett hederstånd. Så gör jag mina, vi tvättar våra kläder, tvättar våra kläder. Thank you.
bordet där borta. Kan vi få ut en låt sen? Jag vet inte. Ja, annars så struntar vi det. Ja, ni får höra med sen. Ja. Nej, okej. Ja, då får vi tacka så mycket för idag. Tack. Vi har kraftigt på en saft i bollar och lite annat med överraskningar. Gott att vi kunde komma allihopa. Med är på den här sidan på snarren och killarna är på den här sidan och så får ni följa med här med repet och ni flickor, kom här lite till, följer ni med mig, kom här är sträcket så. Härligt. Och så ni killar. Killar är också pappor, men det är bara... Men det kommer mer. Och ni killar, är ni med här nu då? Nu tänker på att tjejerna är väldigt starka och alla som är över 18 får släppa lina just nu. Ja, du får med killarna. Svara ju emot som är lekledare här, så du ska vara med längst bak. Svarar du med där? Har du med? Nej, jag vet inte vad med. Hörrni, mina vänner. Är ni klara? Sara, är du klar? Härligt, härligt. Då säger jag klara, färdiga, dra. Kom igen nu. Vi borde jobba lite här. Kom igen. Herre. Det här är härligt. Det ser ut som att det är ganska jämnt. Kom igen. Ja, men det är härligt. Det är starka, det vet jag. Får ni jobba lite grann? 1 meter kvar. 1 meter kvar. Ge ni sträcket. 1-2 till tjejerna. Får ni? Det är så här att killarna vill ha revansch. Om alla släpper repet nu. Om ni släpper repet. Släpp repet. Och så ska vi gå i den här riktningen. Mot narren. Här borta ser du. Om ni går så här. Ännu längre. Och så lite till. Titta på mig bara pekar, så går du åt det hållet. Lite till. Där, stopp. Och sen ska vi gå åt mig. Om ni går mot mig. Jag vann! Men alla ni går mot mig. Hitåt. Så, hitåt. Ja. Och killar, om ni går i den riktningen, ut mot vattnet. Gå lite mot vattnet. Lite till. Så där, nu kommer repet bli rakt. Så du får alldeles dröj. Nu är vi med tjejerna nu. Ja, vi är tjejerna. Är ni klara?
Är killarna klara? Farfar får släppa repet där borta. Farfar, släpp repet. Farfar, släpp repet. Morfar, släpp repet. Tack. Håller ni nu? Är ni klara tjejer? Nu ger vi Ja, grabbar, nu kör vi. Nu hoppas jag hejar inte på något, men ni får nu börja ta i. Okej? Okay. Farfar är släpp repet. Ja, det är bra. Nu kör vi. Går ni klara? Nej. Ja. Går ni, nu kör vi. Klara, färdiga, kör! Farfar är fantastisk. Farfar är igen. Han vill vara med igen. Kom igen tjejer. Lite till, lite till. Lite till. Bra jobbat. Nu börjar det så här. Det lutar åt det här hållet. Så nu kör vi tjejer på andra sidan. Killar på där. Jag tror det lutar faktiskt. Om ni släpper repet. Ja, jag vann! En meter kvar. Fantastiskt! Nu kan ni sluta dra. Vill ni dra en till? Nu ska vi släppa fram pappor mot mammor. Och andra vuxna. Flickor, äldre än... Och pappor eller vad? Nej, det är inte så. Ska vi köra killar här? Alla vuxna flickor som vill vara med, får vara med. Man kan vara mormor, man kan vara farmor, man kan vara farfar, man kan vara morfar, man kan vara... Vi ska gå hit och gå med. Följ med mig. Upp. Lite till. 2 meter till på mig. 2 meter till. Lite att jag inte har någon under 12. Ingen under 12 år just nu. Och ni tjejer, ni får vara med nästa gång. Okej? Och så till er killar vill jag bara säga. Det är inte ni. Det är så ni ska veta. Ja, då kör vi. Klara, färdiga, dra. Jag hoppas att repet håller. Kom igen, 1 meter kvar. 1 meter kvar. Där! Ja, tjejerna vill ha revan. Nu får du ställa upp igen. Alltså, tjejerna vill verkligen ha revan. Din mamma. Vad heter mamma? Ja, vi har en efterlysning här på Monica Wallenstam. Mina barn står vid repet. Strand. Monica Strand. Monica Wallenstam. Mina barn finns vid repet.
Var är Monica? Monica. Där kommer Monica. Kan vi ge Monica en applåd? Fallenstrand. Härligt, härligt. Du har hittat dina barn. De vill att du ska vara med och dra. Saknar killarna då? Kan vi gå åt det här hållet? Bortåt så. Känner mig. Ni tjejerna går mot mig. Kom. Kan ni gå mot mig? Ja, nu kör vi. Är ni klara? Ser vi. Är Monica är klar. Monica är klar. Nu kör vi. Klara, färdiga, dra. Det här kallas Monica-effekten. Är ni med? Monica-effekten. Och nu blir det två dragkamper kvar. Stopp, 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 stopp. Nej. Nu ska vi gå lite hit. Följ mig. Alla som vill vara med på de två sista dragkamperna. Kom igen nu. Nu börjar vi. Nu vill du fria på den här sidan. Monica saknar Monica. Det här är inte bra. Ja, vi behöver Monica behöver. Vi behöver dig. Ja, det är bra. Är ni med? Nu har vi näst sista dagen. Det är bra. Sara, du är domare. Du säger till vem som vinner. Är ni med? Jag får det. Nej, jag ska titta. Okej, nu kör vi. Klara, färdiga, kör. Vi har en vinnare, eller en vuxen vinnare. Nu kommer vi tillbaka repen. Änta bort, jag ska komma änta bort på saken. Vad har gjort? Sista dragkappen. Och alla som vill vara med, är ni med nu? Och innan vi drar den sista gången i år så vill jag hälsa alla hjärtligt välkomna nästa år. Vi kommer försöka göra samma sak i år, men nu ska det avgöras. Lutar dagen eller inte? Säger vi klara, färdiga, dra. Ja, det är jättemycket igen. Kom igen. Det är fantastiskt. Det är helt jämnt. Nu är det bara vilja. Mycket vilja. Oj, oj, oj. En meter till. Kanon. Och det är stort tack för i år. Repet nu. Thank you.
Hörrni allihopa, hur många känner en ytterligare? Det går inte att lita på dem.